Asker og Bærumslagene lenger ned på tabellen. Vi skal snart få se bilder fra lokaloppgjøret i helgen mellom Asker Aliens og Bærum, men før det skal vi ha en liten statusrapport på hvordan det står til i norsk basketliga. Situasjonen i norsk basketball, altså for ligaens en del, så er det jo klart at vi er litt under der vi var for noen år siden i forhold til at vi hadde mer penger i systemet, og det gjør at vi også var mer satsing i forhold til spillere som var profesjonelle, som jobbet også i yngre avdeling i klubben og jobbet med rekruttering, og hvor det var en større driv rundt basketen. Det har falt litt ned, men de norske spillerne som er igjen holder et godt nivå. Tromsø Storm og Harstad Vikings utpeker seg på toppen av tabellen, noe som ikke er unormalt for et lag fra nord. I Harstad har de vel ikke så veldig mye konkurranse, så Harstad Vikings har blitt på en måte deres flaggskip, en måte for de å vise frem Harstad på. De har bra oppslutning rundt basketlaget sitt i lokalmiljø. I Tromsø har kommet sterkt nå de siste årene og har en bra satsing, har bra trykk rundt kampene sine med mye tilskuere og har litt nyhetens interesse da, i forhold til nå faktisk er et lag som kan konkurrere om å vinne mesterskap. De vant jo serien nå i år og er jo da også toppsidet foran sluttspillet. Det er de tingene som gjør at akkurat nå så er det trykk i Nord-Norge. Og forrige uke var det lokal oppgjør mellom Asker Aliens og Bærums Verk. En kamp hvor favorittlaget Asker Aliens møtte stor motstand. Her ser vi Stian Emil Berg setter en trepoenger. Stian som var meget god for 3B Bærums Verk under hela kampen. Och han tillsammans med Ahmed Diamonde var väl stora orsaken till att 3B kunde hålla den här kampen väldigt jämn. Oväntat jämn i långa stunder, helt in i slutet av tredje perioden så var det helt jämnt. Men här ser vi Patrik Sandström som var den i Asker som startade Askers ryck i fjärde perioden för att gå ifrån och ta ledningen. Här ser vi Thomas Wangen, skårar 84-74. Här Asker alltså upp i en 10-poängsledning och som sagt Patrik Sandström var den stora regissören bak den. Det resultatet. Ser vi 3B fortfarande kämpar emot. Har inte gett upp, men här tar Asker över mer och mer. Och här ser vi Mustafa Manin lägger i 2 nya poäng. Den här kampen var ju ganska viktig för Asker. För här kunde Asker säkerställa fjärdeplatsen i serien. Och visst att man då skulle få spela kvartsfinal på hemmabana. Här ser vi igen Mustafa Manin lägger i 2 poäng och får bonusskudd. Här ser vi Ronny Karlsson, matchens bästa poängklockor med 31 poäng. Dunkar i 93-80. Härifrån och in så kontrollerade Asker kampen och höll 10 poängs försprånget även om bägge lagen hade en del fina skåringar på slutet. Till sist ska vi höra vad Asker-kaptenen Mustafa Manin har att säga. Vi startade dåligt, vi kom tillbaka. 3B spelade bra, de kom ut och var klara för att spela. Och så utviklade det sig att det blev en väldigt jämn kamp da, utöver kampen. Vi gick ner till pause med ledelse på 28 poäng. Kom upp igen från tredje perioden och de kom tillbaka. Och då blev det jämnt hela vägen till fjärde perioden och vi drar ifrån. Då börjar sätta lite skudd och får något stopps i försvaret. Vad är vidare mål för Asker Aliens? Ja, absolut att komma vidare från kvartfinalen i alla fall och till semifinalen och så såklart att försöka vinna hela grejen. Här har vi alltså sluttabellen i BLNO och det betyder att vi får kvartfinalen nå på onsdag mellan Harstad Vikings Ammerud och Asker Aliens och Gimle.